Ja, och vi står här i studion. Du kom rakt ut ur debatten. Mm. Och det sista ni diskuterade här var regeringsfrågan. Och nu säger Stefan Löfven, skriver på DN Debatt, att om alliansen blir större än än de rödgröna, så öppnar han för att ni ska kunna bilda regering. Eller hur tolkar du hans besked? Jag tycker det var ett maktfullkomligt besked. Han vill regera oavsett valresultat. Så det kan han väl vilja, men det vill nog ingen annan. Utan det är inte så att samarbete i Sverige bygger på att Stefan Löfven och Socialdemokraterna alltid regerar. Alliansen är Sveriges i särklass största gemensamma regeringsalternativ. Och om inte Stefan Löfven tänker ta stöd av Sverigedemokraterna för att fälla en alliansregering, då tycker jag att vi ska försöka bilda en sån regering. Ändå han öppnar ju för samarbete i riksdagen. Ser du någon förändring här i hans position? Ja, det tycker jag man får leta noga i så fall. Alltså, jag har inget emot samarbete i riksdagen heller. Jag ser behov av breda överenskommelser på riktigt långsiktiga och viktiga frågor. Men som Annie Lööf påpekade häromdagen, hon frågade honom specifikt, kan det också bygga på samarbete i viktiga frågor med en alliansregering? Då var hans svar, det kan ni glömma. Om man har den attityden till samarbete, då ska man tvingas avgå efter valresultatet. Och så vad är ditt besked till Stefan Löfven då efter den här debattartikeln? Mitt besked är att vi behöver ha ett rent bord nu. Den här regeringen borde aldrig ha bildats. Den ska avgå efter valet. Och efter att den har avgått, då kommer alliansen gemensamt, beroende på valresultat förstås, kommer alliansen gemensamt kunna erbjuda ett gott alternativ. Om inte Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna bestämmer sig för att gemensamt stoppa oss och fälla en alliansering, så tycker jag att alliansen ska söka det mandatet. Får jag fråga också, nu kom en fråga här i den här utfrågningen om diskrimineringslagstiftningen vad gäller handskakning. Du öppnar för att ändra diskrimineringslagstiftningen, det gör nu också Stefan Löfven, om jag förstår honom rätt. Hur ser du, finns det förändrat landskap här i svensk politik? Ja, i den frågan verkar det finnas en ganska... Jag tror det är många som har blivit mycket bekymrade över att en del av diskrimineringslagstiftningen, som ju har väldigt goda syften, också i praktiken kan missbrukas på ett sätt som inte är meningen. Jag tycker att centrala svenska värden som jämlikhet och jämställdhet måste också värderas högt. Det kan inte vara enbart vara så att man i namn av religion alltid har rättigheter som arbetsgivare och arbetskamrater ska rätta sig efter. Och vad tycker du allmänt sett då om den här stunden? Om den här debatten? Ja, men jag tyckte det var väldigt bra att vi i allt väsentligt pratade om vår egen politik och inte pratade om motståndarnas politik. Det tycker jag alltid var bra. Vi har många debatter där man ägnar bara all möda åt att förtala motståndarna. Jag vill ha seriösa diskussioner om svensk politik. Jag tycker det här var ett sånt. Det är kul att du efter 2,5 timmars utfrågning tror att du hade varit med i en debatt. Ja, förlåt, men samtal då, eller utfrågning. Tack så mycket för det. Och vi ska leta vidare här. Vi kommer nu att leta på statsminister Stefan Löfven här i studion. En debatt eller utfrågning? Utfrågning handlar det om. Det blev lite debatt ibland när de fick svara på...